Okej, hej och välkomna till fjärde föreläsningen, statistikens grunder. Nu ska vi börja prata standardavvikelser och standardpoäng och vi ska även börja titta lite på sannolikhet och sannolikhetsbegreppet. Ja, vi har våran kära kurva här, våran normalfördelningskurva. Och som ni ser här då, som jag tjatar om, det här är alltså en precis som det inte finns perfekta cirklar i verkligheten så finns det inte perfekta normalfördelningskurvor i verkligheten, men vi jobbar ändå efter dem som ett matematiskt ideal. Och då ser vi här alltså att första standardavvikelsen, där ska alltså 34,1% av populationen ligga. Två standardavvikelser ska alltså 13% av populationen ligga. De här så att säga mängderna blir ju relevanta därför att när vi tittar på de här populationerna som är så kallade extremvärden, alltså när vi har individer som ligger alltså så mycket som tre standardavvikelser över eller under ja, typvärdet, mittvärdet, så ser vi att det utgör en oerhört liten procent av populationen. Och det kan då till exempel vara med människor av extrem längd eller extremt kort längd eller människor av extremt låg vikt eller människor med extremt hög IQ eller låg IQ eller extrem handstyrka eller vad som helst. Ja. Och det vi nu ska börja titta på är vad händer när så att säga standardavvikelsen får ett värde? Alltså man kan ju säga att en individ ligger sig en standardavvikelse eller en halv standardavvikelse under. Men det här värdet av vad då kan vara lite olika. Alltså, det klassiska exemplet är IQ. Man brukar säga att en standardavvikelse i IQ är 15 poäng. Alltså 15 IQ-poäng, det är en standardavvikelse. Så om vi nu tittar här på ett exempel på en normalfördelningskurva. Då ser vi här alltså att den röda regionen är alltså 68% av populationen. Och då vet ju det. 68% av populationen, det är en standardavvikelse plus minus. Så då ser vi att allt det här röda är alltså en standardavvikelse plus minus. Och då i det här helt godtyckliga påhittade fallet som jag har tagit från Starbirds föreläsningsserie, så har man alltså gett standardavvikelsen värdet 2. Och då ser ni alltså här då, så att av individer som då ligger minus 2 och plus 2, en standardavvikelse plus minus. Det är viktigt här alltså att man inte blandar ihop värdet på standardavvikelsen med själva antalet standardavvikelser. Och om vi nu gör så att vi sänker det här värdet till 1,75, då ser ni vad som händer här. Ni ser att den här linjen, den börjar dansa lite. Och då ser ni alltså här att det handlar så alltid om 68% av populationen. Men om vi nu har standardavvikelsen 2, då ser ni här alltså att här har vi då 68% av populationen, en standardavvikelse plus minus. Och när standardavvikelsen har ett lägre värde, 1,75, då ser ni att den här röda populationen, 68%, den drar ihop sig. Och sänker jag värdet ytterligare, säg till 0,75, då ser ni alltså att värdet på standardavvikelsen har så att säga blivit mindre. Men det är fortfarande 68% av kurvan som ska rymmas mellan de där två värdena, 0,75 plus minus. Och då ser ni alltså att ju lägre standardavvikelsen blir, desto spetsigare måste kurvan bli för att de här 68%, för att en standardavvikelse plus minus ska rymmas så att säga i det numeriska spannet. Och det är det här man då kallar för kurtosis. Och det är så att jobbar man med alltså statistiska bearbetningar och det är väldigt små standardavvikelser, då blir det blir andra sammanhang. Det blir olika känslighet i uträkningarna beroende på hur mycket varians, hur mycket spridning, alltså hur stor standardavvikelse man har beroende på vad man räknar. Om vi till exempel säger så här att vi har en population, vi säger att jag mäter längd i en speciell grupp, jag mäter längd på svenska brandmän, säger vi. Och vi nu bara leker med siffror och så säger vi att om konstig jäkla anledning så är nästan alla brandmän i Sverige 174 eller 175 cm långa. Då har vi en oerhört liten standardavvikelse i den här populationen för alla är så lika varandra. Och skulle det då vara så att plötsligt kommer en brandman som är 89, då kommer han liksom ligga enormt ut i marginalerna. Och det är just det här man kommer till, för att
vad man så småningom gör är man börjar göra sådana hypotesprövningar då, med statistiska prövningar för att se om det finns ett samband eller inte. Och då är det så att hittar man så att säga extrema värden som avviker från de här normala regionerna, det är då man börjar säga att det finns samband och det finns så att säga statistiskt signifikanta samband. Om vi ska titta lite på vad IQ då som ett exempel, alltså intelligenskvoten. Man kan säga jättemycket om IQ, vi behöver inte ha någon långa utlägg om IQ verkligen finns, om det är värt att mäta och där. Nu bara använder vi det för att det är praktiskt och lätt. Och då vet du att IQ är alltså då ett värde mellan 1 till 200. Så då minimum 1, maximum 200. Då vet vi att 200 minus, ja, nu ska det egentligen vara nolla, men ni förstår grundpoängen. Då får man alltså en range som är väldigt, ja, 200 då. Och då är det så att IQ, så som det är konstruerat så det som ska fungera, är det så att du ska ha så typvärde 100 och du ska ha medelvärde 100 och du ska ha median 100. Med andra ord, i den bästa av världar så ska alltså IQ och IQ-fördelningen vara en perfekt normalfördelningskurva. Så är det inte i verkligheten, men vi kommer till det. Och då vet vi också att standardavvikelsen på IQ är alltså 15 IQ-poäng. Så här ska det alltså se ut då, när man så att säga delar in, om vi säger svenskarna då. 68% av alla svenskar har en IQ som ligger mellan 85 och 115. För 100 plus minus 15, där har ni spannet. Och då ser ni också som sagt alltså att populationen som ligger över 145 IQ är alltså 1, 2, 3 standardavvikelser över. Det är alltså 0,1% av populationen som ligger där uppe. Ja, lite om det som sagt. Vi ska titta lite på ett annat fenomen som man kallar för Z-poäng. Z-poängen kallas också för standardpoängen, och Z-poängen är egentligen bara ett sätt att räkna standardavvikelserna på. Istället för att säga att man ligger en halv standardavvikelse över, så kan man säga att man alltså har en halv Z-poäng, alltså positivt och plus. Och för att du ska försöka jämföra det här och göra det lite konkret, så att det inte blir något så här väldigt, väldigt abstrakt matematiskt flumspråk, så kan man förklara Z-poäng med att jämföra med valutor. Hur kan jag veta om 10 pund är mer värt än 10 dollar? Eller tvärtom, hur kan jag veta vilken av de här som är så att säga mest värdefull ekonomiskt då? Och för oss är det en självklarhet. Ja, men man har ju tariffer, man har ju värden. Och så kan man säga så här att ja, men 10 pund kostar 116,45 svenska kronor och 10 dollar kostar 68,96 svenska kronor. Det här tog jag bara för någon dag sedan från någon valutasida. Så det här är ju inte färska siffror då, men ni förstår poängen. Och där hittar man någon slags gemensamt värde där man liksom kan översätta dollar och pund till ett slags värde. Och på så vis kan man jämföra dem med varandra. Och det är samma sak när man då gör såna statistiska övningar. Att ska man hålla på och börja statistiskt rota och gräva i samband mellan sig längd och IQ eller vikt och IQ eller vad det nu kan vara, eller man ska jämföra populationer och såna saker, så måste man hitta en slags standardpoäng. Och de här standardpoängen anser man alltså vara tillämpbara på det som är normalfördelat. Så det är ingen mystik i det egentligen så. Så här har jag tagit två citat från sidan 96 och 97 i den här statistik för beteendevetare. Att standardpoäng kan sägas vara en universell norm som man i synnerhet kan använda på sådant som är normalfördelat. Nu ska vi sagt vara lite på våran vakt här, för det är så att det är inte all data som är normalfördelad, och det kommer jag prata lite om i så småningom. Så som sagt, var lite på er vakt där, men är det normalfördelat så ska det gå att ha en universell norm, och det är då standardpoängen. Och då var det ganska kul citat här också som jag tog i, tycker jag kul. Att översätta råpoäng kontenta till Z-poäng är egentligen inte konstigare än att översätta engelska miles till kilometer. Vi tittar lite mer på standardpoäng och sannolikheter, för det är det här vi nu börjar titta lite på. Om vi går tillbaka till vår ökända IQ-kurva. Och så säger vi så att vi räknar nu populationerna. Så att här längst ut till vänster 0,1. Här har vi alltså då människor som har sån IQ som är alltså, ja, det blir väldigt låg. Den blir, ska vi säga, 1, 2, 3. Alltså en IQ under 55. Och sen har vi då nästa population då som ligger alltså 55 plus 15. Ja, det blir 70. Och
Och så har vi då populationen på D, som ligger alltså mellan 70 och 85. Och sen har vi då 85 till 100. Och då kan vi rent statistiskt konstatera så här, att 50%, hälften av alla människor är dummare än genomsnittet. Om vi ska vara lite elaka, 50% av alla människor är dummare än genomsnittet. Det finns en liten Robert Anton Wilson brukar säga, en ganska cynisk och hemsk. Han säger så här, tänk dig, skapa en inre bild ur hur korkad den genomsnittliga människan är. Och sen konstaterar du att hälften av alla människor är ännu dummare. Då börjar man förstå. Nu var det inte meningen att jag skulle göra folk deprimerade här. Men statistiskt så är det så det hänger ihop. Och så kan vi nu säga att vi hoppar upp en standardavvikelse plus det här. Om jag nu lägger ihop alla de här populationerna från en standardavvikelse plus, alltså en zeta på en plus, och hela vägen ner till vad det nu blir, då kan man säga att 84,14% av populationen ligger alltså under plus en standardavvikelse. Det innebär alltså att om jag randomly tar alla, jag vill säga vuxna svenskar, och jag lägger dem i en gigantisk burk och skakar om, och så randomly bara plockar jag upp en random svensk, då är det alltså 84,14% chans att jag plockar upp en människa som har 115 eller mindre i IQ. Och det är här vi nu börjar liksom närma oss det som är ganska känsligt, nämligen vad är normalt? Vad är gränsvärden? Om jag tar alla svenskar och lägger i en burk och rör runt, vad är sannolikheten att jag plockar upp en riktigt, riktigt gravt utvecklingsstörd människa som har en IQ på mindre än 55? Alltså en människa som inte ens kan knyta sina skosnören. Det är tvärtom att jag plockar upp en Chris Langen, mannen som har världens högst mätta IQ. Han heter Chris Langen. Och det är nu vi börjar komma in i sannolikheter. Därför att det ska vi, som jag tidigare sagt, att statistik och sannolikhet hänger ihop. De går inte att hålla isär. Och då har jag tidigare pratat om det jag kallade för alfa eller för p-värde. Alltså det så kallade sannolikheten att resultatet inte är en skräll. Och då använder man sig av ett begrepp som man kallar för konfidensintervall. Alltså confidence, tillit. Att man litar på någonting. Och då har man det så kallade konfidensintervallet. Och ni ser ju här alltså att 95%, och jag har ju tidigare pratat om att man pratar om en p-gräns på 5%. Och det kommer alltså från den här 95. Så 100% minus 95, ja, vad har vi kvar? Jo, vi har kvar 5%. Och det är där vi då säger risken för skräll får inte vara större än 5% i den mesta beteendevetenskapliga forskningen. Och då är det så här att om vi nu går tillbaka till det här tänket, att om jag randomly plockar en svensk ur en gigantisk burk, vad är sannolikheten att ... Och då konstaterar man så att mellan z-värdet, standardpoängen, mellan minus 1,96 och plus 1,96, där ligger 95% av populationen. Så om jag nu tar alla världens svenskar, lägger i en burk, skakar om och bara plockar upp någon, då kommer jag med 95% i sannolikhet plocka upp en svensk som ligger någonstans mellan minus 1,96 och plus 1,96 standardavvikelser, om vi säger IQ. Nu har inte jag räknat ut exakt vad det blir, men det blir cirka 70 någonting och cirka 130 någonting, eller 120 någonting och 80, ja, skitsamma, ni får poängen. Och då har jag också markerat lite extra tydligt här, så att med de här röda pilarna, det är alltså här någonstans som 1,96an ligger, därför här på spetsen som jag nu försöker peka på här, den svarta spetsen, där ligger alltså tvåan, minus tvåan ligger där och plus tvåan ligger här. Så att 1,96an ligger ju inte riktigt därintill. Då har man alltså de här små svansarna här ute. Och de ska vi lägga på minnet. För de här små svansarna är väldigt intressanta. Och vi ska återkomma till dem. För det är nämligen här vi har alltså de som man anser, för att vara lite brutal nu, är onormala. Onormalt lågt eller onormalt högt. Och här finns det ett gäng olika statistiska mätmetoder och tekniker, lite beroende på vad det är för data man mäter och hur man mäter och liknande. Men för att uttrycka det väldigt enkelt och väldigt
platt, och jag kanske brutal förenklar det lite nu, så ni måste ta det jag säger nu med en nypa salt. Men för att uttrycka det enkelt så kan man lite grovt säga så här. Att statistik handlar om att man jämför värden i experimentgrupper mot såna här normalfördelningskurvor. Och upptäcker man att det här värdet ligger utanför den här kritiska 1,96 plus eller minus 1,96 standardpoäng. Ligger alltså observationen här ute någonstans. Man märker kanske att barn som äter mycket fisk ligger här ute i IQ-fördelningen eller någonting sånt. Då säger man att nu är det signifikant. Här är någonting. Här har vi hittat någonting som avviker så mycket, och det gör det med en sån sannolikhet att vi kan faktiskt säga att det stämmer. Det kanske är så. Sannolikt är så att fisk gör det smart. Bara för att ta något exempel och leka med nu. Och sådana här studier har man gjort. Alltså man har studerat med omega 3, och man har gjort sådana här studier. Man mäter, alltså man gör IQ-mätningar på populationer som äter väldigt mycket fisk. Och så försöker man se hur deras normalfördelningskurva ser ut jämfört med den normala normalfördelningskurvan. Och nu är vi inne på det man kallar för enkelriktad eller dubbelriktad hypotesprövning. Därför att om jag formulerar hypotes, jag säger så här, fisk, jag äter mycket fisk, då blir jag smartare, det är en hypotes. När jag säger så att jag blir smartare, jag får högre IQ av att äta fisk, då har jag i den hypotesen skapat en riktning, nämligen ett positivt samband, mer fisk, mer IQ. Och då är det alltså bara den här positiva svansen, det här höga värdet, som är intressant för studien. Om jag däremot säger så här. Min hypotes är att intelligens påverkas av fisk. Sen om den blir bättre eller sämre, då har jag ingen aning om. Min hypotes är bara att intelligensen påverkas av fiskkonsumtionen. Det är min hypotes. Då har jag en dubbelriktad hypotes. Och då är jag intresserad av båda svansarna. För det skulle ju kunna vara så att man blir dum i huvudet av fisk, kanske. För att leka med för exempel. Så att, och det är så småningom när man gör olika typer. Man pratar om T-tester och sånt. Då brukar man få välja om det är one-tailed eller two-tailed som man ska göra. Och då är det så viktigt att veta det. Att vad för slags hypotes har jag? Är det en dubbelriktad hypotes eller enkelriktad? Och när jag vet min riktning. Då kan jag göra det man kallar för one-tailed tester. Och när man gör det, då blir det ännu bättre precision i uträkningarna. Ännu bättre sannolikhetsvärden och sannolikhetsberäkningar. En del forskare brukar göra så här. Att först så kör de hela testet som ett tvåsvansat test. Bara för att kolla. Och när de hittar en riktning. Och de upptäcker att man blev kanske lite smartare av fisk. Ja, då gör de om det. Och så gör de det som ett one-tailed test nästa gång. För att just få till precisionen ännu mer. Och kunna få ett ännu bättre p-värde på studien. Så det är då det man kallar för alltså det stora kring konfidensintervallet. Och innan vi nu fortsätter så måste vi fortsätta titta lite på vad är sannolikheter? Vad innebär det? Vad är en skräll? Vad är en slump? Och som jag sa tidigare i början på den här serien så är det så att den här 5% spärren den är alltså helt godtycklig. Det är någonting som har mer eller mindre bestämt som en praxis. Och det argumenteras för ganska bestämt från en del håll att den här gränsen är väldigt dålig. Den leder till en del fusk, att en del forskare är så desperata på att bli publicerade. Och för att bli publicerade måste de komma under den här fjantiga spärren. Så de börjar fiffla med datat, mer eller mindre. Och det kallas lite roligt eller lite syrligt för... dels kallas det för p-hacking och det kallas också för Pinocchio-effekten. Ja, det syftar då på Pinocchio. Men... vad som just är problemet med de här 5% är att vi måste titta lite på sannolikheter. Och då ska vi göra ett litet experiment nu. Och jag vill att ni tittar på de här två bilderna. Här har vi alltså två bilder, en vanlig grön bakgrund. Och på de här bilderna, på den ena av bilden, jag säger inte vilken, så har de här gula dottarna placerats ut helt randomly. Det är alltså en slumpgenerator, en stor dator, man... trycker på en knapp, den bara totalt kaotiskt spottar ur sig koordinater och så sätter man gula prickar på de här koordinaterna. Okej, det är en av bilderna. Den andra bilden däremot är inte slumpmässig. Den andra bilden har man alltså en systematisk algoritm, alltså en matematisk formel, ett mönster. Så här ska prickarna sitta. Och så läggs prickarna efter det här bestämda mönstret. Och nu ska ni få gissa.
Vilken av de här två, den vänstra eller den högra, är det som är random? Och vilken är det som inte är random? Ta 3 sekunder, eller ja, ta 5 sekunder. Och titta och försök komma fram till ett beslut. Ja, jag orkar inte vänta mer än så. Rätt svar är att den random är bilden till vänster. Det är den här som är random. Bilden till höger har alltså ett bestämt matematiskt mönster i sig. Och de flesta människor brukar gissa fel på det här. Eller gissa eller anta fel, skatta fel. Och om du råkade skatta fel så behöver du inte på något vis känna dig dum eller misslyckad eller någonting sånt. För det gör, det är väldigt, väldigt vanligt. Och då kommer inte att fråga, men hur kommer det här sig? Varför skattar vi slumpen så fel? Jo, slumpen är ett ganska konstigt begrepp. Och det är tvistat. Det är väldigt tvistat om slump verkligen finns och vad slumpen är. Och det finns en väldigt rolig monolog av Tage Danielsson där han skämtar om sannolikheter. Och den är superaktuell än idag. Men vi ska inte filosofia för mycket i det här, utan vi ska försöka ha en ganska pragmatisk framtoning nu här i, för det är ändå en statistikkurs, inte en filosofikurs så att säga. Men upprinnelsen till just det här är väldigt intressant, därför att så här var det, att under andra världskriget så hade man fruktansvärda bombningar. Och ni vet ju kanske från era historielektioner att vad som hände var att nazisterna skickade massa bomber och raketer på London. Och om ni nu lek med tanken att det här gröna byts ut mot en London-karta. Och varje sån här gul dot är alltså en plats där en nazistbomb har landat och skapat fruktansvärd förintelse och död. Och det var precis det man gjorde under andra världskriget. Man hade alltså en stor London-karta och så hade man jättebra koll på var är det bomberna landar. Och så satte man en liten nål eller en liten röd prick på kartan beroende på vars bomben hade landat. Och då fick man ett sånt här mönster som det ser ut till vänster. Vi kan alltså strunta i den här högra nu, utan fokusera bara på den vänstra. Det såg alltså ut så där. Och då var det väldigt många människor som började fundera och tänka, fasen också, kan det vara så här möjligtvis att det sitter nazister i någon källare på olika ställen runt om i London och har hemliga radiosändare? Och de här nazisterna skickar alltså hemliga koder och hemlig information och instruktioner till nazisterna. Bomba här, men bomba inte där. Och bomba för guds skull inte här, för här sitter jag. Och om man tänker i de banorna, då kan ju lätt liksom fantasin börja skena. Och så tänker man så här, ja men titta här, den här fläcken här till exempel. Här har inga bomber landat, eller fläcken här inga. Tänk om det är så att det sitter en nazist där med en liten radio och säger åt bombplanen, för guds skull släpp inte bomber här, men släpp dem överallt annars. Och det där väckte så mycket concern, alltså att folk började undra, liksom, hur är det här? Hur landar verkligen bomberna slumpmässigt över London? Och om de inte gör det, om det finns ett mönster i hur bomberna faller, då kanske vi kan räkna ut vart den där lilla nazistjäveln sitter med sin radio, så kan vi lyncha honom. Och då var det så att brittiska matematiker satt alltså med London-kartor, satt alltså med de här bombkraterutmärkelserna och räkna för att se om det fanns ett mönster eller inte fanns ett mönster. Och svaret är, som ni nu vet, det här var slumpen. Det fanns inget mönster. De här bomberna föll så här helt randomly. Och då var det en matematiker som heter William Feller som konstaterade saken så här: to the untrained eye, randomness appears as a regularity. Det där citatet jag har tagit från Kahnemans bok, Tänka snabbt, tänka långsamt. Och för övrigt kan jag bara tillägga här lite bild från de här blitzbombningarna. Hur det kunde se ut när nazisterna bombade oss på London. Och en av de viktigaste lärdomarna av hela den här lilla sagan jag drog nu är att statistik och sannolikhetslära är kontraintuitivt. Det går emot din maggropskänsla. När man tittar på de här jäkla bilderna så tycker man, nej men den till vänster, där finns det ett mönster. Och den där till höger, den ser slumpmässig ut. Och det är precis tvärtom. Och det är just för att
det är svårt att förstå. Det är svårt att greppa. Det finns väldigt mycket sånt här kring just sannolikheter. Och jag kan till exempel rekommendera en bok av en matematiker som heter Taleb, som heter Fooled by Randomness. Han väldigt noga går in på det här. Och det finns också, kan jag rekommendera en magiker som heter Darren Brown, som har gjort en liten dokumentär som heter The System, där han leker och latchar och håller på att experimentera med sannolikheter i hästkapplöpning. Och det är det här, som sagt, att tänka statistiskt är ibland att gå emot den här maggropskänslan, att gå emot det här, de här impulserna som vi har. Impulsen att se ett mönster, impulsen att gå från en enskild observation till det allmänna och sådana saker. Och det är inte lätt. Det krävs ganska mycket träning för att få kläm på det där. Och vi kommer återigen återvända mer till just det här. För att, som jag sagt tidigare, statistik och sannolikhetslära är oskiljbara. Och därmed var det min sista slide. Cirka 130 någonting. Eller 120 någonting. Och 80, ja, skitsamma, ni förlorar poängen. Och då har jag också markerat lite extra tydligt här. Så att med de här röda pilarna. Det är alltså här någonstans som 1,96an ligger. Därför här på spetsen som jag nu försöker peka på här. Den svarta spetsen. Där ligger alltså tvåan. Minus tvåan ligger där. Och plus tvåan ligger här. Så att 1,96an ligger ju inte riktigt därintill. Då har man alltså de här små svansarna här ute. Och de ska vi lägga på minnet. För de här små svansarna är väldigt intressanta. Och vi ska återkomma till dem. För det är nämligen här vi har alltså de som man anser, för att vara lite brutal nu, är onormala. Onormalt lågt eller onormalt högt. Och här finns det ett gäng olika statistiska mätmetoder och tekniker, lite beroende på vad det är för data man mäter och hur man mäter och liknande. Men för att uttrycka det väldigt enkelt och väldigt platt, och jag kanske brutal förenklar det lite nu, så ni måste ta det jag säger nu med en nypa salt. Men för att uttrycka det enkelt så kan man lite grovt säga så här. Att statistik handlar om att man jämför värden i experimentgrupper mot sådana här normalfördelningskurvor. Och upptäcker man att det här värdet ligger utanför den här kritiska 1,96 plus eller minus 1,96 standardpoäng. Ligger alltså observationen här ute någonstans. Man märker kanske att barn som äter mycket fisk ligger här ute i IQ-fördelningen eller någonting sånt. Då säger man att nu är det signifikant. Här är någonting. Här har vi hittat någonting som avviker så mycket. Och det gör det med en sån sannolikhet att vi kan faktiskt säga att det stämmer. Det kanske är så. Sannolikt är så att fisk gör det smart. Bara för att ta något exempel och leka med nu. Och sådana här studier har man gjort. Alltså man har studerat med omega 3. Och man har gjort sådana studier. Man mäter, alltså man gör IQ-mätningar på populationer som äter väldigt mycket fisk. Och så försöker man se hur deras normalfördelningskurva ser ut jämfört med den normala normalfördelningskurvan. Och nu är vi inne på det man kallar för enkelriktad eller dubbelriktad hypotesprövning. Därför att om jag formulerar en hypotes, jag säger så här, fisk, jag äter mycket fisk, då blir jag smartare, det är en hypotes. När jag säger så att jag blir smartare, jag får högre IQ av att äta fisk, då har jag i den hypotesen skapat en riktning, nämligen ett positivt samband, mer fisk, mer IQ. Och då är det alltså bara den här positiva svansen, det här höga värdet som är intressant för studien. Om jag däremot säger så här. Min hypotes är att intelligens påverkas av fisk. Sen om den blir bättre eller sämre, det har jag ingen aning om. Min hypotes är bara att intelligensen påverkas av fiskkonsumtionen. Det ni ser här då, som jag tjatar om. Det här är alltså en precis som det inte finns perfekta cirklar i verkligheten, så finns det inte perfekta normalfördelningskurvor i verkligheten. Men vi jobbar ändå efter dem som ett matematiskt ideal. Och då ser vi här alltså att första standardavvikelsen, där ska alltså 34,1% av populationen ligga. Två standardavvikelser ska alltså 13% av populationen ligga. De här, så att säga, mängderna blir ju relevanta, därför att när vi tittar på de här populationerna som är så kallade extremvärden, alltså när vi har individer som ligger alltså så mycket som tre standardavvikelser över eller under
ja, typvärdet, mittvärdet, så ser vi att det utgör en oerhört, oerhört, oerhört liten procent av populationen. Och det kan då till exempel vara med människor av extrem längd eller extremt kort längd, eller människor av extremt låg vikt, eller människor med extremt hög IQ eller låg IQ, eller extrem handstyrka eller vad som helst. Ja. Och det vi nu ska börja titta på är, vad händer när så att säga standardavvikelsen får ett värde? Alltså man kan ju säga att en individ ligger sig en standardavvikelse eller en halv standardavvikelse under. Men det här värdet av vad då kan vara lite olika. Alltså, det klassiska exemplet är IQ. Man brukar säga att en standardavvikelse i IQ är 15 poäng. Alltså 15 IQ-poäng, det är en standardavvikelse. Så om vi nu tittar här på ett exempel på en normalfördelningskurva. Då ser vi här alltså att den röda regionen är alltså 68% av populationen. Och då vet ju det att 68% av populationen, det är en standardavvikelse plus minus. Så det ser att allt det här röda är alltså en standardavvikelse plus minus. Och då i det här helt godtyckliga påhittade fallet som jag har tagit från Starbirds föreläsningsserie, så har man alltså gett standardavvikelsen värdet 2. Och då ser ni alltså här då, så att av individer som då ligger minus 2 och plus 2, en standardavvikelse plus minus. Det är viktigt här att man inte blandar ihop värdet på standardavvikelsen med själva antalet standardavvikelser. Och om vi nu gör så att vi sänker det här värdet till 1,75, då ser ni vad som händer här. Ni ser att den här linjen, den börjar dansa lite. Och då ser ni så här att det handlar så alltid om 68% av populationen. Men om vi nu har standardavvikelsen 2, då ser ni här alltså att här har vi då 68% av populationen, en standardavvikelse plus minus. Och när standardavvikelsen var ett lägre värde, 1,75, har hemliga radiosändare. Och de här nazisterna skickar alltså hemliga koder och hemlig information och instruktioner till nazisterna. Bomba här, men bomba inte där. Och bomba för guds skull inte här, för här sitter jag. Och om man tänker i de banorna, då kan ju lätt liksom fantasin börja skena. Och så säger man så, ja men titta här, den här fläcken här till exempel. Här har inga bomber landat, eller fläcken här inga. Tänk om det är så att det sitter en nazist där med en liten radio och säger åt bombplanen, för guds skull släpp inte bomber här, men släpp dem överallt annars. Och det där väckte så mycket concern, alltså att folk började undra liksom, hur är det här? Hur landar verkligen bomberna slumpmässigt över London? Och om de inte gör det, om det finns ett mönster i hur bomberna faller, då kanske vi kan räkna ut vart den där lilla nazistjäveln sitter med sin radio, så kan vi lyncha honom. Och då var det så att brittiska matematiker satt alltså med Londonkartor, satt alltså med de här bombkraterutmärkelserna och räkna för att se om det fanns ett mönster eller inte fanns ett mönster. Och svaret är, som ni nu vet, det här var slumpen. Det fanns inget mönster. De här bomberna föll så här helt randomly. Och då var det en matematiker som heter William Feller som konstaterade saken så här: to the untrained eye, randomness appears as a regularity. Det där citatet jag har tagit från Kahnemans bok Tänka snabbt, tänka långsamt. Och för övrigt kan jag bara tillägga här lite bild från de här blitzbombningarna. Alltså, ja, hur det kunde se ut när nazisterna bombade oss på London. Och en av de viktigaste lärdomarna av hela den här lilla sagan jag drog nu är att statistik och sannolikhetslära är kontraintuitivt. Det går emot din maggropskänsla. När man tittar på de här jäkla bilderna så tycker man, nej men den till vänster, där finns det ett mönster. Och den där till höger, den ser slumpmässig ut. Och det är precis tvärtom. Och det är just för att det är svårt att förstå. Det är svårt att greppa. Det finns väldigt mycket sånt här kring just sannolikheter. Och jag kan till exempel rekommendera en bok av en matematiker som heter Taleb, som heter Fooled by Randomness. Där han väldigt noga går in på det här. Och det finns också, kan jag rekommendera en magiker som heter Darren Brown, som har gjort en liten dokumentär som heter The System, där han leker och latchar och håller på att experimentera med sannolikheter i hästkapplöpning. Och
det är det här som sagt, att tänka statistiskt är ibland att gå emot den här maggropskänslan, att gå emot det här, de här impulserna som vi har. Impulserna, jag tycker det är väldigt enkelt och väldigt platt, och jag kanske brutal förenklar det lite nu, så ni måste ta det jag säger nu med en nypa salt. Men för att uttrycka det enkelt så kan man lite grovt säga så här. Att statistik handlar om att man jämför värden i experimentgrupper mot såna här normalfördelningskurvor. Och upptäcker man att det här värdet ligger utanför den här kritiska 1,96 plus eller minus 1,96 standardpoäng. Ligger alltså observationen här ute någonstans. Man märker kanske att barn som äter mycket fisk ligger här ute i IQ-fördelningen eller någonting sånt. Då säger man att nu är det signifikant. Här är någonting. Här har vi hittat någonting som avviker så mycket. Och det gör det med en sån sannolikhet att vi kan faktiskt säga att det stämmer. Det kanske är så. Sannolikt är så att fisk gör det smart. Bara för att ta något exempel och leka med nu. Och sådana här studier har man gjort, alltså man har studerat med omega 3 och man har gjort sådana studier, man mäter, alltså man gör IQ-mätningar på populationer som äter väldigt mycket fisk, och så försöker man se hur deras normalfördelningskurva ser ut jämfört med den normala normalfördelningskurvan. Och nu är vi inne på det man kallar för enkelriktad eller dubbelriktad hypotesprövning, därför att om jag formulerar en hypotes, jag säger såhär, fisk, jag äter mycket fisk, då blir jag smartare, det är en hypotes. När jag säger så att jag blir smartare, jag får högre IQ av att äta fisk, då har jag i den hypotesen skapat en riktning, nämligen ett positivt samband. Mer fisk, mer IQ. Och då är det alltså bara den här positiva svansen, det här höga värdet, som är intressant för studien. Om jag däremot säger så här, min hypotes är att intelligens påverkas av fisk. Sen om den blir bättre eller sämre, då har jag ingen aning om. Min hypotes är bara att intelligensen påverkas av fiskkonsumtionen. Det är min hypotes. Då har jag en dubbelriktad hypotes. Och då är jag intresserad av båda svansarna. För det skulle ju kunna vara så att man blir dum i huvudet av fisk, kanske. För att leka med ett exempel. Så att, och det är så småningom när man gör olika typer, man pratar om T-tester och sånt. Då brukar man få välja om det är one-tailed eller two-tailed som man ska göra. Och då är det så viktigt att veta det. Att vad för slags hypotes har jag? Är det en dubbelriktad hypotes eller enkelriktad? Och när jag vet min riktning, då kan jag göra det man kallar för one-tailed tester. Och när man gör det, då blir det ännu bättre precision i uträkningarna. Ännu bättre sannolikhetsvärden och sannolikhetsberäkningar. En del forskare brukar göra så här. Att först så kör de hela testet som ett tvåsvansat test. Bara för att kolla. Och när de hittar en riktning och de upptäcker att man blev kanske lite smartare av fisk, ja, då gör de av lite riktigt gravt utvecklingsstörd människa som har en IQ på mindre än 55. Alltså en människa som inte ens kan knyta sina skosnören. Det är tvärtom att jag plockar upp en Chris Langen, mannen som har världens högst mätta IQ, han heter Chris Langen. Och det är nu vi börjar komma in i sannolikheter. Därför att det ska vi, som jag tidigare sagt, att statistik och sannolikhet hänger ihop. De går inte att hålla isär. Och då har jag tidigare pratat om det jag kallade för alfa eller för p-värde. Alltså det så kallade sannolikheten att resultatet inte är en skräll. Och då använder man sig av ett begrepp som man kallar för konfidensintervall. Alltså confidence, tillit. Att man litar på någonting. Och då har man det så kallade konfidensintervallet. Och ni ser ju här alltså att 95%. Och jag har ju tidigare pratat om att man pratar om en p-gräns på 5%. Och det kommer alltså från den här 95. Alltså 100% minus 95. Ja, vad har vi kvar? Jo, vi har kvar 5%. Och det är där vi då säger att risken för skräll får inte vara större än 5% i den mesta beteendevetenskapliga forskningen. Och då är det så här att om vi nu går tillbaka till det här tänket. Att om jag randomly plockar en svensk ur en gigantisk burk. Vad är sannolikheten att ... Och då konstaterar man så att mellan z-värdet, standardpoängen. Mellan minus 1,96 och plus 1,96. Där ligger 95% av populationen.
Så om jag nu tar alla världens svenskar, lägger i en burk, skakar om och bara plockar upp någon, då kommer jag som en 95% i sannolikhet plocka upp en svensk som ligger någonstans mellan minus 1,96 och plus 1,96 standardavvikelser, om vi säger IQ. Nu har inte jag räknat ut exakt vad det blir, men det blir cirka 70 någonting och cirka 130 någonting, eller 120 någonting och 80, ja, skitsamma, ni får poängen. Och då har jag också markerat lite extra tydligt här, alltså att med de här röda pilarna, det är alltså här någonstans som 1,96an ligger. Därför här på spetsen som jag nu försöker peka på här, den svarta spetsen, där ligger alltså tvåan. Minus tvåan ligger där och plus tvåan ligger här. Så att 1,96an ligger ju inte riktigt där intill. Då har man alltså de här små svansarna här ute. Och de ska vi lägga på minnet. För de här små svansarna är väldigt intressanta. Och vi ska återkomma till dem. För det är nämligen här vi har alltså de som man anser, för att vara lite brutal nu, är onormala. Onormalt lågt eller onormalt högt. Och här finns det ett gäng. Ni vad som händer här? Ni ser att den här linjen, den börjar, ja, dansa lite. Och då ser ni så här att det handlar så alltid om 68% av populationen. Men om vi nu har standardavvikelsen 2, då ser ni här alltså att här har vi då 68% av populationen, en standardavvikelse plus minus. Och när standardavvikelsen var ett lägre värde, 1,75, då ser ni att den här röda populationen, 68%, den drar ihop sig. Och sänker jag värdet ytterligare, säg till 0,75, då ser ni alltså att värdet på standardavvikelsen har så att säga blivit mindre. Men det är fortfarande 68% av kurvan som ska rymmas mellan de där två värdena. 0,75 plus minus. Och då ser ni alltså att ju lägre standardavvikelsen blir, desto spetsigare måste kurvan bli för att de här 68%, för att en standardavvikelse plus minus ska rymmas så att säga i det numeriska spannet. Och det är det här man då kallar för kurtosis. Och det är så att jobbar man med alltså statistiska bearbetningar och det är väldigt små standardavvikelser, då blir det blir andra sammanhang. Det blir olika känslighet i uträkningarna beroende på hur mycket varians, hur mycket spridning, alltså hur stor standardavvikelse man har beroende på vad man räknar. Om vi till exempel säger så här att vi har en population, vi säger att jag mäter längd i en speciell grupp. Jag mäter längd på svenska brandmän, säger vi. Och vi nu bara leker med siffror. Och så säger vi att av någon konstig jäkla anledning så är nästan alla brandmän i Sverige 174 eller 175 cm långa. Då har vi en oerhört liten standardavvikelse i den här populationen. För alla är så lika varandra. Och skulle det då vara så att plötsligt kommer en brandman som är 89, då kommer han liksom ligga enormt ut i marginalerna. Och det är just det här man kommer till, för att vad man så småningom gör är man börjar göra sådana hypotesprövningar och statistiska prövningar för att se om det finns ett samband eller inte. Och då är det så att hittar man så att säga extrema värden som avviker från de här normala regionerna, det är då man börjar säga att det finns samband och det finns så att säga statistiskt signifikanta samband. Om vi ska titta lite på IQ då som ett exempel, alltså intelligenskvoten. Man kan säga jättemycket om IQ, vi behöver inte ha någon långa utlägg om IQ verkligen finns, om det är värt att mäta och där. Nu bara använder vi det för att det är praktiskt och lätt. Och då vet du att IQ är alltså då ett värde mellan 1 till 200. Så då minimum 1, maximum 200. Då vet vi att 200 minus, ja, nu ska det egentligen vara nolla, men ni förstår grundpoängen. Då får man alltså en range som är väldigt, ja, 200 då. Och då är det så att IQ, så som det är konstruerat, så som ska fungera, är det så att du ska ha typvärde 100 och du ska ha medelvärde 100 och du ska ha median 100. Med andra ord, i den bästa av världar så ska alltså